Hallberg, läkare i Djurgården. Ska vi reda ut vad det är som gäller med Dembo? Ja, det börjar bli dags för det nu, för det har varit lite skriverier fram och tillbaka här i tidningarna. Dembo fick ju den här smällen på knät i matchen här förra veckan. Sen har jag tittat på honom, vi har skickat honom på en magnetkameraundersökning. Och knät känns ganska bra kan man säga. Han har haft en skada i det här knät sedan tidigare. Och det kan man känna när man undersöker knät. Men jag tror inte, som det känns i nuläget, att det är så mycket nytt. Och om det inte är någonting nytt, när kan man räkna med att Dembo är tillbaka i träningen? Ja, det kommer tiden att få utvisa. Han har ju ont i knät. Han har lite ont i knät, han kommer att rehabträna med våra sjukgymnaster och sen får man ta några dagar i sänder. Förhoppningsvis kommer det inte ta så lång tid, men han kommer sannolikt inte vara aktuell för spel den här veckan som kommer.